Pauline, vart befinner vi oss just nu? Nu är vi på B43 som är våra nya covid-IVA här på Karolinska i Huddinge. Så här har vi riggat 18 stycken intensivvårdsplatser fullt utrustade för intensivvård. Och här är det då tänkt att vi ska vårda patienter med covid-19 som har ett intensivvårdsbehov. Varför har vi öppnat avdelningen? Därför att vi ser att trycket på intensivvårdsplatser ökar nu när smittan stiger i samhället. Och vi kan inte längre hantera de patienterna inom våra ordinarie verksamheter med vårt ordinarie platsantal. Därför behöver vi öka möjligheterna att kunna ta emot patienter med covid-19. Hur har omvårdnadsdelen inom IVA för covid-patienter utvecklats sedan i våras? I våras lärde vi oss jättemycket. Det här var något som var helt nytt för oss då. Vad vi har gjort nu, det är att vi har samlat ihop alla erfarenheter av hur vi har jobbat och vad som har funkat bra både för patienterna men också för personalen i deras arbetsmiljö. Och alla de här erfarenheterna har vi nu byggt vidare på när vi har utformat de nya arbetssätten som vi kommer jobba med här på den här avdelningen bland annat. Anna, hur ser behandlingen ut för covid-19-patienter inom intensivvården? Intensivvård handlar ju i stort om att understödja kroppens egna funktioner och organ medan kroppen läker i den sjukdom som den är drabbad av. Och när det gäller covid-patienterna så är det främsta som de patienterna behöver stöd med är andningen. Så att våra insatser är till stor del fokuserade på att de ska få hjälp med sin andning och få tillräckligt mycket med syrgas. Det kan man göra på olika sätt. Allt från att ge syrgas med höga flöden med en särskild apparatur och till att vara nedsövd i respirator under längre tid för att få understödjande andningshjälp. Ser behandlingen annorlunda ut nu jämfört med i våras? En av de saker som vi har lärt oss under de här månaderna som har gått är att vi väntar längre med att söva ner våra patienter och lägga dem i respirator. För vi har lärt oss att de här patienterna tål att vara vakna och få syrgas till sig på andra sätt. Mycket längre än patienter som har andningssvikt av andra orsaker. Och fördelen med det är att patienterna förlorar mindre muskelmassa för att de använder sin egen muskulatur. Och de behöver få mycket mindre sömnmedel och sederande droger, vilket kan påverka deras medvetande och utveckling av intensivvårdsrelaterad förvirring. Utöver respiratorbehandlingen och vår tekniska behandling som vi kan ge på IVA så får ju patienterna med covid-19 läkemedelsbehandling också. Och den behandlingen har vi ju arbetat tätt tillsammans med våra kollegor på infektionskliniken om att följa kunskapsläget och vad man bör ge de här patienterna. Så det har också utvecklat sig jämfört med hur det var under våren. Till exempel när det gäller steroidbehandling och behandling med annan antiinflammatorisk medicinering. Orkar vi med en våg till? Det kommer bli tufft, men vi kommer att klara det. Vi har gjort det här en gång, vi har lärt oss jättemycket och de erfarenheterna har vi nu tagit med oss när vi har utvecklat den här avdelningen och de arbetssätt som vi ska jobba på här. Det kommer hjälpa till, men det kommer vara tufft.